hur var det att åka upp till rymdstationen? Det var ju sjukt kul. När man ligger där och tittar på nedräkningen och känner hela raketen komma till liv. Mm. När man hör ventilerna börja jobba och det pyser och det skakar till lite då och man ser nedräkningen kommer och sen når den noll. Den första journalisten i rymden. Hur känns det att vara tillbaka? Fantastiskt roligt. Det är lite extra roligt att vara här på Chalmers också. När vi körde in i morse mellan föreläsningssalarna och det känns lite som första dagen. Jag kommer ihåg första dagen när jag gick in och skulle börja plugga. Finns det någon så här lärdom eller insikt som du har fått från Chalmers? Någonting jag kände. Jag lärde mig lite om min egen inlärningsstil kanske. Alltså att för mig var det viktigt att lyssna, diskutera och försöka återberätta vad jag håller på att lära mig eller att försöka formulera problemen eller de frågor som jag hade som jag inte hade förstått. För när jag formulerade dem för någon annan så var det ungefär som att jag började tänka ut hur det egentligen hängde ihop eller pusselbitarna lades lite på plats. Mm. Så istället för att bli stressad för att jag inte skrev ner de här sakerna som stod på tavlan så vet jag att det brukar funka om man försöker lyssna och förstå det istället till exempel. Mm. Så mycket sånt fick jag med mig. Hur kom det sig att du insåg att det här med att bli astronaut, det hade varit ganska kul? Ja, jag hade tänkt på astronaut många gånger tidigare, men jag hade också tänkt på massa andra yrken många gånger tidigare. Och ville, när jag började plugga här till exempel, var jag ville bli ingenjör. Jag såg framför mig att jag byggde några prototyper till någonting och var med och utvecklade. Och några gånger vet jag att konkret, före jag började plugga, jag tänkte att det skulle vara kul att bygga någonting som sen hamnar på en rymdstation eller något liknande. Så mer konkret än så var det nog inte. Däremot sen när ESA sökte astronauter, då kändes det instinktivt som att det var någonting jag verkligen ville göra. Alltså sannolikheten att det skulle funka var ju så låg så att det var någon jag sökte. Mest för kul. Fast också seriöst, för någonstans så det mesta jag har gjort i livet så har jag ändå bestämt mig innan. Okej, om vill jag verkligen göra det här, då gör jag det ordentligt. Så jag sökte vara seriöst. Men de riktiga frågorna om är det här någonting jag verkligen tror på? Då kom det lite senare i antagningsprocessen när det kändes som att det här börjar bli det här nu är vi nere på en sån nivå så att det liksom är procentuell sannolikhet. Då var jag tvungen att börja fråga mig själv, varför vill jag det här? Och är det här någonting som jag verkligen, verkligen tror på? Och vill jag ha det här jobbet utan att åka till rymden? För det var någonstans också ville, inte även fast man skulle bli antagen och börja och som det blev också, jag blev antagen till reserven och det var inte alls säkert. Det var långt ifrån säkert att det skulle bli någon rymdfärd överhuvudtaget och så är det egentligen för alla astronauter. Det kan hända mycket, det kan bli något i de tekniska raketerna som gör att det står några år och inte kommer loss till exempel. Och så någonstans måste man fråga sig, vill jag göra det här jobbet utan rymdfärden? Och det kom fram till att det vill jag verkligen. Mm. Hur var det att åka upp jämfört med att åka ner sen igen? Vad var bäst? Båda tyckte jag var rätt grymma. Då får man en väldig känsla av hastighet just för att det accelererar rakt fram. Till skillnad från en flygplan i Gripen får man ju mer G än vad man får i en raket som åker upp. Men det är i sväng, så är det där ledden. Om man känner att det är en sväng, medan här så kände man att accelerationen är strammare uppåt fast man ligger ner då. Så det blir en hastighetsökning och den känslan av hastighet var otroligt rolig. Sen, fast när man kommer tillbaka och man ska bromsa ifrån 8 km per sekund till några meter per sekund, att komma ner i atmosfären och känna G-kraften bygga och veta att den kraften kommer ifrån inbromsning mot atmosfären och sen se hur plasman bildas utanför fönstren och veta och se att man åker ner i ett stort som ett stort eldklot mot jorden. Det är också en ganska god känsla. Ja, men du nämnde lite att så här, det var nästan lite förvånande att det ökade, alltså att accelerationen bara ökade och ökade och ökade. Ja. Fanns det, även om ni har gjort väldigt mycket liksom, träning och förberedelse inför, så finns det ju alltid, när man väl känner känslan, så finns det alltid saker som kan vara lite förvånande. Har du något mer exempel på någonting som förvånade dig? Antingen vid uppskjutningen eller på ISS eller när du åkte ner igen? En sak som förvånade mig var första natten när jag skulle somna precis. Mm. Och det kändes plötsligt som att jag låg i en säng. Och det var en sån sak som jag trodde jag skulle sakna. Att ligga i sängen och känna kroppen bli tung och huvudet mot kudden och slappna av. Men
Men precis före jag somnade så kändes det helt plötsligt som jag ligger i en säng och jag känner som ett tryck på undersidan av kroppen. Så jag var tvungen att titta och jag vet inte var emot någonting, och det var jag inte. Nej. Jag vet inte om det är temperaturväxlingar eller om det är något annat, men det knäpper i modulen. Och man ligger ju där och svävar och ska sova och vet att rymden är här någonstans. Mm. Utan att det är liksom en tom plåt och sen är det rymd bakom. Och ligga där och blunda och känna och lyssna på det här. Det lät som termiska förändringar i modulen. Det vet jag inte om det var. Men det lät precis så. Så det knäpper liksom i metallen i skrovet på något sätt. Mm. Och det var också väldigt behagligt. Lite som att det regnade lite kanske. Och det gjorde det förstås. Varför skickar man upp folk i rymden? Och vad får vi tillbaka av det? Annat än att det är coolt, såklart. Ja, precis. Ja. De konkreta direkta resultaten är ju, kan ju vara, om man tittar på det jag gör till exempel, eller gjorde i rymden, så är det dels medicinska saker som man tittar på, bentäthet och struktur i hur min bensomme påverkades av att vara där uppe och sen hur den byggs upp, till exempel. Och det är inte bara för hur vi påverkas av att vara i rymden, utan det är hela processen hur det fungerar för att lära oss om hur vi ska behandla eller förebygga osteoporos till exempel på jorden. En massa medicinforskning är där. Och samma sak, titta på hjärnan, hur den fungerar eller hur den påverkades och hur den kommer tillbaka. Och det går mot visual vertigo till exempel, där man tittar på hur man ska behandla yrsel och lär sig om det. Sen har vi materialstudier till exempel, där man vill titta på hur kristaller bygger eller hur man kan bygga material på ett annat sätt där man inte har gravitationen, som är en ganska stor, fast en svag kraft, så är en ganska signifikant kraft i när molekyler struktureras och om man tittar på till exempel hur kristaller byggs upp. Om man vill veta hur de här ämnena eller hur de krafterna interagerar, de små krafterna som kanske ser det kanske på något sätt där, då kan man studera det enklare om man inte har gravitationen där till exempel. Sådana studier gör man ju också till exempel. Och det finns en massa sådana här exempel på tillämpning av en, ska vi kalla det en gravitationsfri miljö, det är kanske starkt framförallt när man sitter på kärn. En mikrogravitationsmiljö där i alla fall den kraften inte förstör data. Och sen även sånt som inte ger direkta kunskaper, utan man forskar på någonting och så kommer man fram, nej, men här fanns det inte det vi letade efter, här fanns det vi letade efter. Och det, då tycker jag, det är inte på något sätt ett misslyckande, utan all forskning är liksom, man ackumulerar den forskningen och kumulativ, så flyttar man vår kunskapsgräns även för vad som inte finns och vad som inte funkar. Och på det sättet så bygger vi upp till de här stunderna där vi helt plötsligt hittar någonting som gör en stor förändring i vårt sätt att leva eller vara, eller i vår hållbarhet eller i vår energieffektivitet, eller de här komponenterna som man verkligen, som man hittar och tycker det gav en Nobelpris. Det bygger ju på massor av annan forskning. Hade man inte gjort den forskningen, då hade man inte kommit till det målet. Så det är också sånt som man ofta, jag tycker att rymden flyttar den gränsen snabbare, för att vi måste lösa en del problem. Du var ju faktiskt i rymden lite längre än vad jag tanken var ursprungligen. Hade du en del fritid eller vad gör man? Ja, inte jättemycket fritid får man säga. Det var ett väldigt intensivt uppdrag. Det var inte så mycket fritid, det fanns inte jättemycket tid att bygga sånt här. Men jag gjorde faktiskt det lite grann ändå. Ja, vad kul. Och planen är upplagd så att man har ett schema där man, varje astronaut har ett tidslinje. Och på den så är man planerad i 5 minuters inkrement, så finns det en 5 minuter över, då ligger det något där som man ska göra. Ja. Och så det blir en ganska intensiv, en ganska tight plan, och det är mycket att göra hela tiden. Det är otroligt kul, för det är väldigt dynamik i vad man gör. Det ena stunden så är det underhåll på någonting, byta ut sensorer eller byta ut någon utrustning. Prata med skolbarn på jorden och förklara vad vi gör och hur det är att vara i rymden. Eller kontrollera robotar, det tyckte jag var kul, som var kvar nere på jorden. Sen därefter kanske man ska ta ett blodprov på sig själv för att till någon av studierna som ska göras. Så det är väldigt många olika uppgifter. Om det nu finns liksom några andra här ute som tycker det du gjort är jättekult och så här, rymden är jättekul. Vad har du för tips till unga rymdaspiranter och folk som kanske vill göra en liknande resa som du har gjort?
Då, jag har massor med tips idag, men en sak är att tro inte att det är omöjligt. Sen fortsätt vara nyfiken och bara lära sig så mycket som möjligt, för det kommer alltid vara bra i alla sammanhang. Behåll drömmen och visionen, för det är inte omöjligt. Mm. Och det tror jag i sig gör att om man kan välja att gå höger eller vänster om stenen, men det spelar ingen roll för det du gör just idag. Men om du har den här drömmen, så kommer du troligen hela tiden välja den sidan som kanske bär lite mot drömmen i vardagen. Och det tror jag kommer dra dig i den riktningen. Och astronaut kändes som, det kändes osannolikt ärligt talat, men det kändes inte omöjligt. Nej. Och det är en väldig skillnad på de två. Tack så jättemycket för att du kom hit och för att vi pratade med dig. Och ja, ha det så bra. Tackar. Just det, jag hade en till fråga på något. Kan jag ta den? Okej. Om du fick chansen, hade du åkt upp igen? Ja, absolut.